Tjena! Här kommer en till video om hur man skapar slides i Learn. Och den här gången ska vi titta på hur man skapar frågor. Så om vi går igen, nu har trädet här ändrat sig lite, men om jag går in på vår krokodilnod så går vi in på del 1. Så här var då första sliden. Här var då slide 2 med den här videon. Sen skapar vi en till slide. Nu om vi lägger till en fråga då, så skulle det till exempel kunna vara, om man har sett den här filmen så kan man ställa en fråga vad den här filmen handlar om till exempel. Huvudpersonen i filmen är en krokodil. Krokodil, krokodil. Men krokodilen träffar ett annat djur. Ett annat djur. Vilket djur då? Och då har man sett filmen så vet man att det är en apa. Så skriver man det här nere vid correct answers. Sen efter apa trycker man enter. Man kan lägga, om det finns flera rätta svar kan man lägga till det här. Sen om man vill kan man lägga till felaktiga svar och då kommer det bli flervalsfråga. Så till exempel skulle det kunna vara ko. Det kan vara katt. Och det kan vara hund. Sen här på poäng så väljer vi, okej, hur många poäng ska man få för den här uppgiften? Okej, men vi kan välja 20 poäng. Så detta är ett sätt att rangordna hur viktig är den här uppgiften. Så kan vi spara den. Som vi nu vill så kan vi titta hur är den här uppgiften som student. Och då kommer det upp. Huvudpersonen i filmen är en krokodil. Men krokodilen träffar ett annat djur. Vilket djur då? Och så får man student, som student svara då. Okej, så det var en apa. Klickar vidare. Och sen trycker man på check answer för att veta om det var rätt svar. Oj, nu ska vi se. Och det var det. Då hör man det ljudet och så blir det grönt där. Och sen går man vidare. Det var allt.